hög. Ja, det kom från Valsberg 312. Och med de andra han gick till skolan. Ja, då blev jag planlöst omkring för mig själv. Jag var ett gissel och en plåga för varenda själ som kom i min väg. Jag lärde mig gå i den militära. Jag tog mina första stapplande steg där som alla. Jag blev beväpnad, jag med ett kvastskaft. Jag var, gör man inte för kung och fosterland. Ja, nu sitter jag här på kåken. Ja, jag fick för mig att jag skulle bruka våld. Men jag tror nog att Gud förlåter. Ja, den där fången i cell 312. Tackar! Jag hör en applåd då.